Hej på er allihopa. Välkomna till bondevloggen. Jag har ju påbörjat min ledighet nu. Ni som följer mig på, vad heter det, Instagram. Vi kanske läst om det. Men jag har kollat till korna här nu på morgonen. Eller rättare sagt, kvigorna. Vi släppte ut ett gäng. Vad blir det? Det är söndag idag, så att i fredags så släppte vi ut de här. Det är 14 kvigor och så är det Joakim då, tjuren som jag köpte i våras. Att han ska betäcka alla dem och så ska vi rekrytera in dem i våran kogrupp. Vet inte om det blir alla eller om vi försöker sälja någon. Jag är ju Sveriges sämsta youtuber, men mitt batteri dog i GoPro'n här. Men det jag skulle säga var att av de 14 då, det är inte säkert att vi kan rekrytera in alla till så att de ska carva i våran kogrupp då, för då kanske vi får för mycket djur så att vi inte får plats med alla när de väl ska karva sen i höst. Eller vi får ju plats med dem, men det blir inte riktigt bra. Så vi får se om vi behåller alla 14 eller vad som händer. Så det är att Joakim, han är redan på G och ska göra sitt jobb där. Jag gjorde ett litet misstag här nu när jag åkte hit nu på morgonen. Och jag hade inte med mig, jag åkte direkt hemifrån. Jag tror sovmorgon idag, så att jag hade inte med mig något kross till dem. Det hade varit bra till en krivigrupp så här att varje gång man kommer. Nu kom de ju jättefint till mig när jag pratade med dem, för de trodde väl att jag hade med mig något. Men det är bra att ha med sig lite godis till dem, så att vi ska flytta dem över vägen att man kan ha med sig en hink och locka över dem. Så att, men här har de det bra i några veckor nu, så att kanske ha in fri över de andra betena med. Det var ju så med att när vi sorterade loss alla djur hemma vid. Så skrev jag upp alla nummer på dem. Nu skrev jag av alla öronnummer medan jag stod och pratade med de här. Det såg ju inte ni i kameran, men det gjorde jag ändå. Så att jag skulle dubbelkolla den här lappen emot den jag har hemma. Så att det inte blev något fel. Man började alltid grunna på om det var något som inte blev som det skulle. Och stämmer den här lappen nu, så ska jag föra in det överallt i våra böcker och journaler. Så att... vi vet vilka kvigor som har gått med vilken tjur, så att alla de uppgifterna är korrekta och riktiga i framtiden sen när vi kanske släppa en annan tjur eller släppa en tjur till deras avkommor då, så att det inte blir någon form av inavel där. Så lite pappersarbete så här på morgonen nu. Hoppas inte frugan har vaknat än. Så hinner jag det. Ja, då när jag kommer hem här så jämför jag ju lappen jag skrev här. Jag har en lapp till där borta. Men så har vi även skrivit här på tavlan. Där är lite djur som är sjöhästar. Det är ju gamla utslagskor då med karv. Det är ju kor då som vi av olika anledningar inte vill ha kvar. Vi kan ta 665 till exempel där. Det är en väldigt liten ko. Och hon ger ju små karvar då. Och jag som köttbonde, jag vill att hon ska växa och bli stora, och är det en liten ko med då, så ja, då kan ju få lite svårare att karva och sådär, så att ja, hon har fått följa med där sedan både 620 där och 642. De har väldigt stora juver, de är kvar mycket av mjölkkoanlagen i sig som vi gick över då, så att när de går ut i djupsterbädden så är det väldigt lätt att deras djur blir skitiga, och då får karven i sig bakterier, och så blir karven dålig i magen och sjuk och tyvärr kanske dör, så att då får inte de korna vara kvar. Så att då blir det så att här är ju 5 kor som byts ut. Ni ser lite streck där, en karv som inte klarade sig här. Den blev dålig i magen av någon anledning, vi vet inte riktigt varför. Vi fick avleva den till sist, och vi tror ju att det var så att den kossan 689 då, hon hade för dålig råmjölk, så att den karven fick inte det här bra immunförsvaret som den skulle ha. Den enda karven i år som har blivit sjuk och dött så. Annars har vi haft ett väldigt bra karvningsår. Det är ju, hur är det nu igen? Det skulle bli 41 totalt och det kom 39. De två första kalvarna som kom, det var en baklängeskarv, den sätesbjudning kallas väl det. Den var ju död sedan länge i magen faktiskt. Det hade ju hänt något, vi tror. Om man tittade på navelsträngen på den, så hade ju den lossnat. Och den hade ett navelbrock, så att troligtvis hade ju navelsträngen blivit bortstött. Och så hade karven dött ut av det.
Så den kossan fick vi hjälpa ut med karven. Och sen karven nummer två, detta var ju då alltså i februari det här hände. Karven nummer två, den hade inte fått med sig benet helt fram så här. Så att den kom med ett framben och huvudet framåt och det andra satt fast. Och vi upptäckte tyvärr inte det tillräckligt fort. Och då blev det ju så att klövarna petade i hår på fosterinnan. Så att den kalven dog på vägen ut. Vi hann inte få ut den i tid. Jättetråkigt. Som sagt, det var ett jättebra kalvningsvård annars. Så vi har gjort vad vi kan för att de ska klara sig. Och 39 av 41 är inte... Eller ja, det blir 38 av 41 nu då. Tycker jag ju är helt okej faktiskt. Så att vad var jag nu? Jo, då har jag, jämför ju den här lappen med det vi har skrivit på tavlan här. Och det stämmer ju bra. Så då tar jag den här lappen och så går jag till våran kokortsbok. Vi är ju fortfarande lite analoga. Allt det här går att göra digitalt. Men vi har ju både den här boken som vi skriver i. Och så har vi stalljournalen här. Och det gör ju att skulle jag vara sjuk och inte vara på gården och anträffningsbar och säga mina systrar, min mamma eller min pappa behöver kolla någonting, så kan de gå och slå i de här böckerna jätteenkelt utan att behöva få kontakt med mig. Och ja, då är ju hierarkin inom situationstecken i familjen så att det blir väl pappa som kollar först och han är mycket bättre på pärmar och sånt där än datorer, så han gillar att ha det här. Mamma kan ju också det jättebra, hon kan ju även det digitala. Och jag tror till och med hon har, ja, hon har ju möjlighet att komma in på mitt digitala. Min syster Elin som jobbar väldigt mycket med djur, hon kan ju också det här. Så att hitta och ja, säga att jag på något vis skulle vara någonstans, då kan de reda ut allt det här utan att det blir några konstigheter. Men det jag ska göra nu då, det här har jag ett kokort då. Då är det en kod som heter 700 där. Och då skriver jag här, man skriver på de här raderna, 1, 2, 3, 4, 5, 6 rader där och så är den på baksidan här med. Då kan man skriva notering kalvens fader här. Så att då skriver jag ju att det är Jocke som är pappa där. Så att den här kossan, om hon nu kalvar nästa år, det kanske inte är så att han blir dräktig. Men då vet vi vem som är pappa direkt där. Och då när vi för in det i stalljournalen här väl sen, så är det klart. Så att det är smidigt, ligger man liksom ja, 9 månader i förväg där. En till grej som jag tänkte jag skulle försöka hinna nu på min lediga dag, det är att vi fick hem en massa konstgödsel i torsdags tror jag, eller var det onsdags. Jag beställde hem till andra skörden, lite skulle egentligen vara på spannmålen. Men det finns ingen regn i sikte så det känns lite så här, ja, bortkastade pengar att köra ut på spannmålen här. Vi får se, de hade ju 6 mm lovade en prognos idag så att det är därför jag ska ställa in dem i tak i alla fall. Men ja, vi får se lite hur det kommer där. Men jag ska börja med att flytta undan lite halmbalar för jag vill få konstgödslet innanför halmen där. Så att jag fortfarande kan strö över tjurarna och så har vi en ko kvar inne som hon kan hämta ut. Så jag behöver ströa lite hos dem och då vill jag inte blockera halmen med konstgödsel.
när du strövar med. Egentligen så skulle jag att konstgödsel stått på den sidan. Såmaskinen skulle varit inställd och konstgödseltraktorn där, gamla stora blåa, och konstgödselspridaren skulle varit någonstans med. Men det blir lättare för mig just nu när Eriksson inte ska jobba att bara flytta så mycket halm att vi klarar oss en vecka här. Då hinner vi ta ut strängen där, alltså vi behöver plocka om allting i gång. Så att konstgödseln hamnar där den ska hamna, så att säga. Om ni undrar varför jag inte ställde in konstgödseln direkt under taket, där är det för att det lutar väldigt mycket här jämfört med vad som kanske syns på kameran. Ja, lite väldigt sjukt. Jag har ju ingen säcklyft till den här traktorn, så vi får ju tyngdpunkten otroligt högt upp. Så att, för att minska risken för att maskinella skador, att vi skulle råka välta där när vi ska åka ut in med de här 10 säckarna då, så flyttar jag hellre lite handbalar som är lätta. Jag skaffar en säcklyft till ett annat tillfälle. Att åka runt med 10 säckar där, så att jag hänger på barvagnen lite snabbt, så ska jag ställa upp i alla fall 6 säckar på den och dra med runt. Sen kan jag åka med bara 4 säckar eller någonting sånt där.
Det var sista säcken uppe där. Jag bara drar upp vagnen med strö lite och sen kan jag åka. Tänkte vi avsluta lite med att bara titta lite på spannmålen och vallen, hur det går för det. Det är ett par veckor sedan vi sådde här nu. Detta sådde vi väl 28 april om jag inte minns fel. Det är korn med insådd så att här ska vi ha gräs nästa år. Och ja, jag hoppas att det syns. Det vore skönt om det inte syntes i kameran, men ni ser att det är lite gulflammigt. Och det är inte så bra. Det fattas väl kväve här och det skulle ju fått sig. Lite grann var jag tänken utav de här säckarna som jag hade där. Det bästa hade varit om man hade en kombisåmaskin som man kunde sått. Haft med lite kväve direkt när man sådde. För det, ja, det mår väl inte som det ska. Det kommer ju rätta till sig. Sen är det speciellt här ut med vägen. För när jag körde på flytgödsel, jag vet inte om det syns det bättre utåt här. Men jag körde på flytgödsel här i våras när vi plöjde ner där. Blev den remsa ut med vägen här som blev som en testyta. Där, ja, det var inte lönt att åka och hämta ett last till. Jag transporterade hit en bit bortifrån. Så jag tror det är ett halvt drag här som det inte kom något på. Så går vi in lite grann här i. Så ja, det blir lite bättre direkt. Men ja, lite tråkigt ändå. Hade det bara kommit en regnskvätt så hade man kunnat köra på lite kväve. Så skulle jag nog grönska till rätt så rejält direkt. Men... ni kanske minns från första videon där från Warbrooket var jag lite tveksam om man skulle köra eller inte, eller om man skulle köra eller inte. Men nu är jag skitnöjd att jag gjorde det. Det blev ju torka. Eller torka, men det har inte regnat sen vi sådde i stort sett. Så att jättenöjd att jag inte behövt vara i jorden och riva här nu, utan att vi sådde när det fanns fukt i backen. Och kollar man lite här, ni ser faktiskt det är lite ogräs och lite insådd här. Men går man ner bara lite grann i backen här. Kan det där vara 3 cm så finns det ju fukt kvar i backen. Så det enda som är bekymmer nu det är att stressas lite utav solen uppifrån. Men det är ju inte så där extremvarmt som det var förra året. Och håller prognosen, eller håller, det gör det ju inte. Men har vi tur så kommer det liksom en åskeskur här i eftermiddag. Även att de har tagit bort den här prognosen. Det har ju hänt för. Så vi ska gå över i andra sidan och kolla på vallen. Kollar man på vallen så är den mycket bättre. Alltså den är tjock och fin tycker jag. Alltså för att vara här på grusåsarna så är det jättebra det här. Jag har inte fått extremt mycket gödsel här. Jag har fått flyt 20 ton hektaret och så eller 20 kubik. Och sen har jag fått 150 kilo, vad heter det, N27. Och jämför man här med förra året, det är fördelen med att jag filmar så mycket som jag gör, så ja, då var det ju, det var både kortare gräs och tunnare vid den här tiden förra året. Det är mer gräs här nu än vi, när vi slådde första skörden förra året. Och det här är väl lite utav den vallen som vi kommer slå bland det första här nu runt, ja, det beror ju lite på när vi får barn med frugan och jag. Men tanken är att detta ska bli, vad heter det, tjurfoder och till kvigorna. Vi har några vallar till, några förstaårsvallar. Jag ska försöka köra ihop 300 balar som ska vara lite bättre fart. Jag tyckte jag såg ett fyrklöver här. Det hade varit lite lyckat, men någon synvilla. Jag vill ha formen lite bättre kräm i och sen så kör vi resten. Ja, efter eller före midsommar där till dikornen och alla mossar och sånt där. Försöker ta hö igen. Så att, men det ser lovande ut. Kunde bara komma en tia med regn så då skulle allt ordna upp sig riktigt bra. Och en skillnad till mot förra året nu då, det är att det är bara någon vecka sedan som det regnade. Förra året när det var så här torrt, då hade ju torkan hållit på sedan i mitten på april. Och det var en torr vinter innan det med. I år har det ju regnat med, ja, jag vet inte hur mycket, men jag tror det var 700 mm regn. Det var vi, vad heter det, vid nyår. Här för mig att det stod i ett papper vi fick. Alltså det är ju sjuka mängder. Så
vattnet finns ju under. Så är det bara lite halvsvala nätter och det kommer lite kondens och sånt där. Då kommer gräset må bra av det här. Och så slår vi om ett par veckor. Det blir perfekt. Jag tror det blir ett bra år det här. Bara en liten uppdatering från mig. Så hörs vi nästa vlogg. Får se om jag blir ett pappa då eller inte. Ha det gött. Hej med er.